Den här vågen överraskade många surftävlingsåskådare när den slog ner utanför San Francisco i helgen. Folk gjorde allt för att undvika vågen, men långt ifrån alla lyckades komma undan. Här ser vi två som försöker ta sig upp på land och över hundratals desperata människor som flyr för livet. Our ABC camera captured the chaos. Minst 12 personer skadades. En av dem är Betsy Foreman som bröt benet på tre ställen när hon slungades mot en sten. You can't tell up from down. I remember seeing how dark the water was from the sand. I remember seeing other people flipping, rolling, falling all over the place. We were just out of control. Vågen startade en kilometer ut i havet och blev uppemot 12 meter hög. När den väl slog ner på stranden möttes människor av en 2 meter hög våg.